som ni vet, på sista rosceremonin så stod ju jag och var väldigt osäker på om jag skulle ta emot den rosen från Simon. Och jag har ju tänkt lite här nu och jag har beslutat mig för att åka hem. Så att ni alla får veta om det från mig. Ni är helt underbara och jag är helt säker på att ni alla kommer hitta kärleken. Ni är super, superfina. Tack ska ni ha. Hug. It's gonna be hard not to cry. Det känns jättetråkigt och jag är jätteledsen. Jag vet ju också hur hon har funderat fram och tillbaka. Och så att jag tror att det är rätt beslut för henne, men jag är ledsen.